Tänk dig, du är en professionell maratonlöpare. Dina sponsorer tittar ständigt på klockan. Klockan visar dina resultat. Tiden kan ge dig belöningar och resurser för träning och tävling. Men tiden säger inte hur du ska träna och äta. Ekonomiska resultat i ett företag speglar tidtagning i en tävling. Ägarna är de viktigaste sponsorerna och de tittar alltid på klockan. Men det är de inte ensamma om. Gör dig redo. Klara, färdiga, gå!